Första kollen på Midnattsloppsappen, spännande va? Ja. Mitt lopp, hem, här är jag. Live, inte börjat springa än. Kolla, det finns mellantider. Om jag håller tempot, till och med beräknad måltid, så jag vet när jag ska landa. Karta, här kan springa precis vad jag vill. Här är mitt startnummer. Så kan man följa mig eller följa vem man vill. Så kan man ha musik och pepp till också. Mm. Och här är mycket tid innan jag måste springa färdigt. Jag borde klara på en vecka och 6 dagar. Mitt mål är att springa på 50 minuter ungefär. Ja. Man kan se hur jag ligger till i min klass. Mm. Så kan du samtidigt se hur du ligger till i din klass. Som inte kommer att vara män. Mm. Kan kvinnor.